Hej, jag heter Martin, är 24 år och kommer från Stockholm. Egentligen kommer jag från Bromarskogarna. Men jag har bott nu redan i Stockholm i lite på 3 år har jag bott där. Där studerar jag och pluggar musikal. Går andra året på Kulturama. I den här Finding Star i varje fall så söker de ju nu musikalartister igen. Så oberoende hur bra man är eller hur shit man är, så det är helt enkelt vad juryn vill ha. Att kombinera sång, dans, teater och få det till en show som helt enkelt berör på något sätt och vis.